Ja, det går bra att putta här, va? Tjena, tjena! Tjena! Jag är lastbilschappis. Jävla stort var det. Det är då en saxlift vi ska hämta här hos Gohari. Nu kör ju han lite kringelkrokigt om jag ska vara ärlig. Ja, hans pappa gör honom. Ja, nu är Daniels pappa lite arg på Daniel och säger åt honom att nu kör du fel. Jalla baba, kom igen! Det där är det. Bra, fortsätt. Kommer den orka lyfta upp då? Nu är Daniel upp. Upp. Akta, inte Adam. Det är okej. Vi har hittat ett fråde på Kyrgård här som vi har haft nu i typ en månad. Och det går ut imorgon, så vi måste hämta de sista grejerna. Det är riktigt så här, jag vet inte, jag har sagt det förut, men amerikansk mördarfilm, seriemördare. Händer grejer här, eller hur? Bror, så här, jag tänker på Storage Wars. Har ni sett den här scenen på? Det är som att kolla på Discovery Channel, man står där bara I'm bidding $1,000 for this unit. Just det. Ja du, det var ändå lite grejer. Japp. Det var mer än vad jag trodde. Okej, hur mycket bud då Adam? I'll bid $200 for this unit. $200? $200. Oh, fuck yourself. Det här är för fan en Nokko V2 branded kyl. Det här, det är för fan limited. No, $200. Du vill betala $200 på allt det här. Yes. Skepp på hoj. Jobba som en flyttgubbe en dag, det borde man göra. Flög du ut någonting på sängen också. King shit. Du brukar tappa en kaffekanna. Så den flög ner i backen och det gick i 1000 bitar. King shit, you know how we roll. Yep. Sommar är sen, så vi kommer liksom, vi har ju fixat ett kontor, så nu ska vi kasta ner lite grejer i kundvagnen och vi kör. Grovdan suger först, 3-1. Är den bra den här? Den är bra. Är det? Ja. 829 kronor. Redan full. Bromsskivor, bromsbelägg. Bromsbelägg? Till 940. Just det. En sån ska vara. Här är min gamla chef där borta. Nej. Men alltså, jag var upptagen och pratade med dina gamla kollegor på Biltema. Krattar. Oh, bra. Bra, eller hur? Ja. Nu ringer Samuel här då. Hej, vi spelar in här nu. Vart är du? Ja, okej. Okay. Ja, jag kommer om 10 min. Jag är på motorvägen. Ja, svinbra. En sån. Nästa. Jävlar vad sjukt. Jag såg den va? Kör en sån. Två såna. Tjena, hej. Vad tycker du? Jaha, vad har ni handlat här då? Lite smått och gott. Ja. Lösviktsgodis. Är det någonting mer vi behöver? På Biltema? Ja. En kompressor. Fick du panik eller? Nej, det var lite mer grejer. Det kommer gå på lite pengar. Satan i gatan. Det finns ännu större här. Ja men det här räcker, det här är king shit alltså. Ska inte ha en svetsa. Ja, det hade varit nice. Jag kollade på Haparanda-videon igår kväll. Man såg och svetsade. Jag var lite sugen på att göra alltså. I'm Batman. Yeah. Han hade ingen hjälp på sig kan jag säga. Nej. Han bara körde. Vad landade du på? 6069. Det är det dyraste jag shoppar på Biltema tror jag. Tackar. Det är skitbra. Det är grymt. Ja, aha, men vad fan. Ja, bra det här ser ut. All right, boys som då går och köpte lite papper och mer oil. För vi måste ju få igång det här då. Och då krävs en jävla massa olja antar. Nu läcker det här. Jag vet. Alltså, ser man en sån här rulle, då är man fan på en verkstad. Och en sån där som Alex håller på att bygga ihop. Ja. Om man varit inne på verkstaden en gång så här, prio 1. Alla glider runt för en sån här vackrare. Jag vill ju gärna ha en sån här som man ligger ner på marken. Och på ryggen du vet. För er som inte hänger med vad vi ska göra här nu så
ska vi filma video på lördag. Vi ska ha två liksom sketna bilar. Det här är en av de sketna bilarna. Det är så många tycker, vadå, det här är ingen sketen bil. Jag köpte den här bilen för 6000 kronor. Det är 940 från 92 som har 51 000 mil på sig. Halvt fungerande. Bromsarna funkar inte på den. Hastighetsmätaren funkar inte. Ratten funkar inte. Alltså, ja, det, servot är helt... Det är helt GG. Ja, nu kanske det är lite unfair att testa nu då. Men ni fattar. Så här ser den ut. Jag trodde att jag hade en andra bil jag skulle köpa. Den bilen är för fin. Jag skulle köpa Odiffats Passat som är skitrostig. Men grejen med den, bilen är från 2010 och är liksom helt fungerande och går som en fucking klocka. Det går som en rolle. Men den blir för bra. Så nu efterlyser jag en bil runt 5-6-7 tusen kronor, gärna på Värmdö Nacka. Jag la precis upp en story för att se om vi kanske köper någonting idag. Men vi måste som sagt fixa den här bilen nu inför helgen. För nu startar den inte ens. Jag körde en 12 timmar live i helgen. Och då varvade vi bilen så in i helvete på, även om det är därför. Sen har den här stått igång hela tiden så jag köpte bilen. För jag visste inte om man stängde av den. Där ser jag nu att det är en jävla stäng av knapp där. Så den kanske man skulle hållit i. Ja, man är ju dum i huvudet ibland så här ju. Men helt av. Kolla Alex. Hej! Sådär högst. Det här är ändå bra. Ni alla ska få igång 740 här. 940 menar jag. Nej, vänta. Nej, den är död. Kan du alltså bara småvarva lite va? Inte mycket, men typ upp till 2000 varv eller någonting. Nu, kör nu då. Och knappen. Vet du vad, vi rullar in det på lyften. Men det gick en gång förut. Idag? Ja. I morse? Ja, ja. Bilen? Alltså tändningen. Alltså lamporna och allting löste inne. Fan, det vart det bra. Aldrig gjort förut. Nej. Med tofflorna. Ska vi se. Måste gömma sig här bakom. Vad tror vi då? Ja du. Åh! Wow. Åh fy fan! God damn! Jag vill prova hur bromsan funkar. Den var ju vidrig. Ska vi ta bort dem här också eller? Nej, det är rally på dem. Nu bara manglar det. Vad är du då? Nej, jag försöker få igång kablarna här. I mitten här. Det är någon säkring som har gått, det är såklart. Och alltså, kolla, jag vet inte om man ser här. Hela lådan är ju utpillad. Fan, är du elektriker nu eller? Nej, det är inte, men jag ska försöka hitta någonting. Det är en blå kabel som har lossnat här. Någonting här, gott folk. Är det, som ska pillas. Och de här kablarna. Jag vet inte vad jag håller på med, men jag ska bara prova mig fram. Det roliga är att vi testade min startkablar som du såg på min TS-bil och det funkar inte. Nu tog vi mitt nya biltema batteri som sitter i 740 som är typ en vecka gammal på och satt i här bara för att kolla. Och då jävlar. Oj, vänta. Tänk av. Jag har fan växel i. Den börjar rulla. Det var visst trean i. Då startade den. Så nu ska vi bara fixa bromsarna som Alex håller på att kriga med där. Sen så är vi nog good to go, tror jag, eller hur? Ja. Vi låter det här batteriet sitta kvar. Ja, det är fastskruvat. Det får vara där. Den här videon är samarbetet med MSC och den här bärbara datorn är helt spillans ny och den är sinnessjuk. Och nu ska jag berätta för er varför den är det. Häng kvar. Förmågan att kunna vara flexibel och hantera flera projekt samtidigt, det är avgörande för mig. Och därför är jag väldigt glad att kunna presentera en nyhet från MSC som möjliggör detta. Så mina damer och herrar, låt mig presentera MSCs senaste bärbara dator, Prestige 16 AI Evo B1M. Så den här bärbara datorn tar datorprestanda till en helt ny nivå med enastående egenskaper. Den har till exempel strålande OLED-panel som ger en otrolig bildkvalitet och en ultralätt tunn design. Den väger endast 1,6 kilo och är 18,95 mm tunn. Det är väldigt tunt faktiskt. Batteritiden är även helt otrolig. Men det som verkligen sticker ut här, det är användningen av flera AI-lösningar som förbättrar och optimerar arbetsflödet. Låt mig berätta. MSCs AI-motorer analyserar ens användarbeteende och applikationer
för att sedan automatiskt anpassa systeminställningarna, vilket resulterar i effektivare arbete. Och utöver AI-funktionerna har datorn en batteritid med en kapacitet på 99,9 VHR samt en snabbladdningsteknik som anpassar sig efter hur jag arbetar, vilket betyder att jag kan vara runt och jobba i flera timmar utan att behöva oroa mig för att batteriet ska ta slut. Datorn är även utrustad med den senaste Intel iCore Ultra 9-processorn 185H, vilket möjliggör multitasking och en kraftfull bearbetning på en hög nivå. Jag kan redigera thumbnail/miniatyrbilder samtidigt som jag till exempel laddar upp en video. Tack vare Prestige 16 AI Studios B1Vs mångsidighet med 3 sidor av portar: USB typ A, USB typ C, SD-kortläsare, HDMI och Thunderbolt 4. Allt det här gör att jag ständigt håller mig uppkopplad och kan vara produktiv, och allt detta i en ultratunn och lätt design utan att kompromissa med prestanda, vilket är sjukt, sjukt nice. Det här är en bärbar dator som är otroligt viktig för mig. Jag är väldigt ofta ute och reser utomlands, ibland inrikes, ibland långa roadtrips och så vidare. Och det är väldigt, väldigt skönt att ha en lätt tunn dator som är väldigt bra i prestanda, som fungerar liksom när man är on the go. Lite som jag nämnde tidigare, allt från att redigera videos till att skapa thumbnails till att ladda upp videos. Och som ni förstår vid det här laget så har ju datorn otroligt bra prestanda, vilket gör att det inte laggar någonting när jag redigerar mina videos, vilket är otroligt skönt. Datorn är inte bara bra när man är iväg och reser, kanske är på en roadtrip eller på ett flyg eller annat. Den är ändå grym också när man även sitter hemma i soffan och bara degar. Och vad vet jag, vill kolla YouTube eller redigera här hemma också, som nu till exempel. Där fick ni höra en hel del om den nya laptopen som MSI har släppt. Om det här lät intressant för dig så finns det en länk till laptopen i beskrivningen högst upp under den här videon. Så kika där om det lät intressant för dig. Nu rör vi oss vidare. All right, här kom jag och Kasper precis. Vi har varit i Täby och hämtat en bil för 3000 kronor som vi ska använda nu på lördag till videon. Kom och kolla. Det är en Opel Omega, eller hur? Ja, det är en Opel Omega från 22. Riktig jävla stjärnbil faktiskt. Alltså så här, den är besiktad till sista maj. Den går fan bra alltså. Alltså jag körde hit den från Täby, den går jävligt bra, det gör den. Lite små skavanker runt sidorna, hastighetsmätaren funkar inte. Så vi kör på digital hastighetsmätare. Kupongen. Ja, men bakstaten sitter ju lite, den sitter ju löst. Så då har han gjort en King Kong lösning med ett jävla spännband här. Den gör sin grej. Och hela bilen skakar när man kör. Alltså det är ratt och det är bil och det är växelspak. Så den är lite ojämn, men den går ju. Bromsarna funkar jävligt bra ändå. Ja, de tar. 3 lax för den här bilen. Det är för fan gratis. Avgångsläckage, ja. Det fick man med på köpet. Ja. Vi ska väl kapa något rör alltså. Vi köpte en tigersåg idag. Ja. Så det försvinner imorgon. Ja, det gör det, det låter för lite va? Ja, det måste låta mer. Vet du vad han sa? Han var, ja, jag fixade det för den lät lite för mycket förut. Jag bara, va? Lät den är besiktad va? Ja. Tills? Sista maj. Sista maj. Så det här är ju perfekt. Hur många bilar står du på nu? Jag är ju nya David liksom, jag står på 5 bilar nu. As we speak. Så det är bara, David har ju 3 sidor på mer info, så där vinner han över mig. Jag tar ett snabbt varv bara. Ja, vi kör. Va? Testa. Ja, jag ska testa. Ja, vad tycker du om den? Den är god. Den här funkar ju. Ja, elisarna funkar. Alltid skriva i annonser, elisar. Ja, tre lättjer för den där jäveln. Den ska låta mer alltså. Fan vad han krigar där borta på det svängar, det går inte. När du kommer upp i fart 10 så är det lugnt. Ja. God morgon. Jag är här själv, fixar på Volvon. Jag har fått bort bromsskivan nu, så nu ska jag snygga till lite här. På med nya bromsoket, beläggen. Sen är det bara good to go, så vi sätter det lite på timelapse här. Där. Nu är bromsskivan på, belägg ligger på där. Bromsok ska på här, så kommer tillbaka när det är klart. 1, 2, 3. Vi går på hjul. 1, 2, 3. Ja. Pizza, en kopp. Det är bara stå grejer överallt här. Det är nice. Bad boy. Bad boy.
Vill du berätta vad som händer här? Var uppe en TV? Upp. Bra grabbar. Vi har den hela vägen. Det känns som att det är knappt något att bära. Nej, bara för det känns lätt. Det känns jättelätt också. Vadå, tänkte du köpa en större eller? Nej, jag letar efter 100. 100 tum vill jag ha, men 98. Det här kommer ju vara på plikt. Träffa en gubbe på 20. Nej, fan, nu tycker min 85 är stor. Jag bara, men jag vill ha 100, men det fanns bara 98. Han bara, Samsung, jag är bara 98 som max. Men den är schysst då, den är schysst. Alltså, om du går in där, stäng dörren. Så går in. Ska jag skrika eller? Ja. Ja, testa. Stäng helt. Jo, det var nice. Ja, det är bra. Prat, va? Ja, lite grann. Lite grann. Lite. Ja. Det här är svinbra ju. Ja, det är fan bra. Hur mycket grejer ligger i Daniels bil? Inte mycket alls. Ja, dag två av inflytt av nya kontoret. Jag är här ensam, snart kommer elektriker som ska dra någon slags elkabel upp till köket. För Samuel har en fläkt i köksön, så ska han dra ventilation också. Där så vill Samuel ha en integrerad häll med fläkt i. Och sen så ska jag fixa lite i det här nya gamingrummet. En setup, en till setup, en till. Och en till för eventuellt lite livestreaming och sånt också. Ska vi bygga upp TV? Japp. Fan vad kul. Ja, det känns som att när man är farbror så måste man ligga ner och vila lite grann. Jävla bra det blir. Snyggt. Jag vet inte fan om det kan. Så. Fan vad bra det blev. Kolla nu börjar det bli någonting här va ungdomar. Jag vet inte om du har tänkt på det här någonting, men jag känner att vi är typ i en... Alltså det är ett kontor så det känns som att alla ska gå runt med kostymer på och så kommer de största lallarna. Jag vet att grannarna som kollar här bredvid. Men vad fan är det för jävla lallare som kliver in här och det enda jag har klivit in med gaminghistoria och allting. Kalla Daniel då. Jag har bara kört bil. Det är jobbigt för hjärnan bror. Det är jobbigt här bror. Det blir bättre nu eller? Ja det är okej. Ja. 13 mil. My people! Välkommen in! Så ska vi stänga faktiskt. Vi är inne på office. Den här videon har blivit kanske ganska rörig. Ni har fått sett lite från flytten från Gamla stan. När vi har dragit och köpt nya prylar, när vi har köpt lyften. Allt möjligt. Nu tänkte jag i alla fall ge er en tour på hela office och visar hur det ser ut här just nu. Fick tillträde till den här lokalen för typ en halv vecka sedan. Jag köpte lokalen i december, så jag har väntat på den här i typ ett halvår. Jag har gått och tänkt på det varje dag. Och nu är vi äntligen här. Det är så fucking nice. Välkomna hit, gott folk. 240 kvadratmeter. Två plan, en jävla upgrade från Gamla stan. Jag tycker verkligen det. Det är helt sjukt. Alltså, när jag drog igång streamen för första gången på kontoret. Folk bara, what the fuck? När jag la upp lite Instagram-bilder och videos och grejer härifrån. Folk har skrikit efter en tour. Nej, det känns fucking amazing. Och jag vill bara säga så här. Det är långt ifrån klart. Och ni kanske undrar vad jag ska göra. Jag kommer gå igenom med er idag. Och vi ser vad jag tänker och hur det ser ut nu. Och varför det inte är klart helt enkelt. Men, vi börjar här nere. Det ekar väldigt mycket. Det är väldigt högt i tak. Och jag kan börja med att säga att golvet är ju ommålat till proxygolv. Heter det så? Mm. Ja. Så jag vet inte exakt vilken färg vi kör på proxy. Men hur det såg ut innan, det kan komma en bild här. Och så här ser det ut nu. Så det var det första, jag tror typ andra dagen efter jag köpte eller jag fick tillträde till lokalen. Så skickade jag ut en målare som körde. Och det tycker jag blev jävligt snyggt. Nu har vi kört med lite bilar här och vi har meckat allt på det. Så det har blivit lite slitsamt. Eller ja, golvet har slitit. Men det skulle ändå ske förr eller senare. Bytte också ut lamporna till annat sken. Andra dagen eller första dagen redan. För det var väldigt gult sken förut. Och de här lamporna går ju på timmar. Jag vet inte om det är, nu kanske jag säger helt fel. Om det är typ så här 100 000 timmar per lampa. Någonting. Är det så mycket? Kanske, nej. Jag vet det inte. Det låter orimligt. Ja. Men det är någonting. Och sen blir de bara sämre och sämre. Och de hade gjort sitt lite. Så nu har vi helt nya. Vi har lite mer dagsljussken här. Så tycker det är mycket mer nice. Ja, till att börja med så kommer det vara. Vi har en lyft här som är införskaffad. Där man kan mecka med bilar. Lyfta upp bilar. Pilla lite på den. Jag ska ju starta ett litet typ renoveringsobjekt med 740. Som ska bli så fin som möjligt. Jag köpte den av ett äldre par i Karlstad. En ägare.
Den har stått liksom i varm garage i alla år, så den är väldigt fin, original och otroligt vacker, så den ska vi fixa till här. Var med, vi har en vetfortkyl här, en Nocco-kyl. Nocco-reklam, ni kan den. Jag tänker att den här kylen ska vara nere, så har vi en pannstation där bredvid, det är perfekt. Och just det, jag kan ju ladda min X90 här med också. Det är lite kul, jag har haft X90 i typ ett år nu, ganska exakt. Aldrig laddat den. Och det är en hybrid. Just nu, väldigt fula hyllor här. Med bara massa krimskrams. Som sagt, vi har inte varit här länge alls. Hyllorna ska bort. Nya hyllor ska upp. Det kommer bli snyggare. Massa vinterdäck, sommardäck, sladdäck. Ni kan den. Jag har köpt två bilar ganska nyligen också som vi ska filma till en video. Videon nu är redan ute när ni ser det här. Eller så är ni inte ute. Det är roadtrip där, jävligt nice. Här tänker jag att det ska vara ett litet gym, 20-30 kvadratmeter, kanske inte 30, men typ 20 kvadratmeter gym. Jag vill ha en tävlingsbänk, lite hantlar och typ en nice spegel. Det kommer ske i den här hörnan. Här har vi 740, den vackra pjäsen. Någonting sorgligt hände med den för typ en vecka sedan. Så den fick ett rejält hål i sig, som ni ser där. Så det splash upp där, som ni ser. Så den här bilen ska fixas till, den ska bli så jävla vacker. Det kommer komma typ en liten miniserie på det, typ två trasigt här på YouTube, tänker jag. Jag ser fram emot liksom, när den här bilen är helt klar, den är vacker, den bara skiner. Och liksom ställa upp den här, den ska vara som ett museum nästan, den ska bara stå här. Så här fungerar den här. Så. Sen är det power. Det är inte den är på. Den är på. Det är up. Bam, nu är den i. Och nu ska vi locka. Nu är den lockad. Ger det bara några veckor så kommer det säkert se helt annorlunda ut här. Men nu ska vi upp. För där uppe ser det helt annorlunda ut. Häng med. När man kommer upp på övervåningen så har man direkt att det är en annan aura här uppe. Det är lite som ett hem. Det är lite varmare, det är lite mysigare, luktar lite godare. Där nere luktar lite ATV och grejer. Kan vara trevligt, det är med. Men här möter man direkt av ett skoställ. Lite ytterkläder som hänger här. Jackor, väskor, kepsar, hattar, you name it. Jag har på mina Birken så de får kvar. Den här mattan ska bytas ut. Tillfällig matta. Här har vi köket, gott folk. Jävligt snyggt kök, om du frågar mig. Vi hade inte ens ett kök på förra kontoret. Det var lite en sån här disco typ. Alltså det var, alltså, nej, man kan inte ens räkna det som ett kök. Lite grejer från Burbles, jävligt nice. Reklam. Vad var med här? Just det, var en vinkyl. Det är jävligt trevligt, jag använder det som en snuskyl också. Så jag har lite POV G-train just nu. Det är trevligt. Här har vi också 500 000 Dompan, den kostar inte 500 000 utan jag fick den här av Fredde Rinaldo när jag fyllde 23 fyllde förra året. Ja, jag fyllde 23 förra året. Och då sa han, den här får upp när du har 500 000 subs. Och det har vi inte nått än. Så subscriba om ni inte har gjort det. Dubbla mikro. Frys. Kyl. Det första jag gjorde också när jag köpte den lokalen, det var att jag sa att jag ville att de skulle dra el upp hit. För att just nu kan man stå och laga mat här bara. Väldigt lite liksom. Hur nice är det att göra, vi säger, en matlagningsvideo när jag ska stå här och hålla på? Det är inte kul alls. Eller typ en livestream när man lagar mat har varit kul. Men om du ställer dig där, Theo, och så filmar du hitåt. Om jag står här och säger hej och hjärtligt välkomna till Samuels matskola. Idag ska vi göra lite burgers and King Kong. Här ska det vara liksom stekbord och hela fadrullan och fläkt och allt möjligt. De innan här hade ett köksbord här då, med lite stolar och lite så här lounge häng. Jag vet inte hur vi kommer ha det här. Just nu så är det en matta som vi har haft typ hemma någonstans, jag vet inte. Det är en gammal bäddsoffa. Så om man vill slagga så kan vi ju bara... Ja, det ska man inte göra. Tavlan fick av Adrian förra året när jag fyllde år också, skitnice. Men här, jag vet inte vad jag ska ha här. Jag funderar på typ ett runt matbord. Med typ 4-5-6 stolar som man kan sitta och käka här. För annars har det alltid blivit att man sitter och käkar vid gaming setupen. Och det blir lite svett. Det är klart, det kan vara nice, men det är lite svett. Här är ett badrum. Fräscht, clean. Vi har till och med en dusch också. Här har jag duschat några gånger efter gymmet. Så det är perfekt. Bra träna, komma hit. Nu går vi in i första gamingrummet. Och det är in här. Jävligt schysst aura här inne. Förra gamingrummet var lite som en grotta. Mörkt, varmt. Här är mer... Högt i tak, luftigt. Det är inglasat här. Här kan man också stänga dörren. Och det fina med det här är ju
att det är väldigt bra isolerat. Det kanske man inte kan tro. De förra ägarna hade ett avlångt stort bord här och hade ett mötesrum här. Jävligt feta, lyxiga gaming setups här. Så när boysen är över, när man besök, plockar en varsin dator, sätt dig, spela, ha kul. Burkarna här är helt amazing. Så det är jävligt fett, jag är riktigt nöjd med rummet. Vi har en pannstation här också. Och här kommer bli lite mer av liksom equipmentrummet när det kommer typ till kamerautrustning och så vidare. Typ som kameror här, drönaren, laptops och mycket sladdar och så vidare. Vi har en TV här också som är riktigt gammal. Vi får se, vi kanske kopplar upp den till typ videoövervakningssystemet här och all larm och allting som man kan sitta här och övervaka. Jävligt fett rum, riktigt nöjd med det här. Och det här är ju, det är ju sån här heltäckningsmatta här, ganska hård men väldigt skön. Den är skön att gå med strumpor. Samtidigt som den är jävligt nice att gå med typ Birken och såna här skor också. Och den är väldigt lätt att städa, så jag tycker det är riktigt schysst. Nu går vi vidare. All right, nu ska vi dra in till mitt favoritrum, eller favoritdel av hela kontoret. Välkommen in. Här har vi ett jäkligt stort, luftigt rum. Otroligt högt i tak som ni ser. Det är så jävla vibe där rummet. Vi har en gigantisk TV, 98 tum, som jag köpte på Black Friday. Spara lite dollares, jävligt trevligt. Jag har införskaffat mig en PS5 här, efter mycket om en. Jag ska dock bara säga, jag har aldrig lirat på den. Jag köpte den också under Black Friday. Vad har vi med här då? Vi har off-cam-soffan, den gamla, hedliga, trevliga soffan. Vi har off-cam-bordet. Jag vet att det ser inte så jävla snyggt ut när den kanske är där, eller så gör det, jag vet inte. Den här soffan ska nog bort. För att jag vill köpa en soffa som är rak, som går härifrån hela vägen hit typ. Som är typ en 7 eller 8 sitsig soffa. Så typ när det är roliga fotbollsmatcher, hockeymatcher, UFC eller bara någonting. Man kanske vill kolla på en film, whatever. Så ska vi kunna samlas ett gäng här och kolla. Det funkar ju som det, men jag tycker det ser lite halvtjabbel. Och vi har två stora whiteboard-tavlor som väger hur mycket som helst. Som jag inte vill ha kvar. Är det någon som vill köpa de här tavlorna för ett jävligt schysst pris? Hör av mig på Instagram så kan Först i kvarn få hämta de här för, vad ska man säga, 2000 kronor styck. Är det bra pris? Ja, tycker jag. Ja, kostar en ny pris typ 6000. Lite spritgrejer. Jag fick lite CS-kartor grejer här av ett företag. Så shoutout till er, tack så mycket för den. Vi har Jordan Dojan från Fredde som Adrian byggde under 12 timmar liven. Satt typ 7-8 timmar på den. Jävligt snygg. Min Fujifilm, alltså den här kameran är så fucking nice. Det är en jävligt fett fotokamera. Går att filma med också. Den här är riktigt jävla nice. Självklart har vi Fors här i. Reklam 25+. Glöm inte, det måste nämnas. Självklart har vi min kyl och självklart har vi Fors här. Nu är det det, så det är inte jättemycket Fors för mig. Men jag ser er som njuter. Här har vi gaming setupen. Vi har ett höj- och sänkbart skrivbord. Det är ju alla skrivbord in också, jag glömde nämna det. Men vi kan alltså trycka på en knapp. Så åker skrivbordet upp. Här är min streamingcam. Just nu är objektivet borta för att sitta på den här kameran. Och jag har ett till wide objektiv. Men det är min kära vän Oskar lånat. Och den är i Indien tror jag, eller LA eller någonstans. Jag vet inte, någonstans i världen är. Får tillbaka några dagar. Det ser som under en lampa. Tre skärmar, riktigt nice. Stream deck har jag där. Och det är så jävla nice att ha det här stora öppna utrymmet bakom mig. Typ när det är folk på besök och så vidare. Det är, alltså det är bara en skön vibe. Jag tänkte det först liksom, vad fan. Vad skulle det vara här inne egentligen? Någonting som också behövs fixas. Det är gardinerna. Som sagt, det är så jävla högt i tak här. Så man måste liksom specialbeställa de här gardinerna. Och nu är de här väldigt liksom genomskinliga. Så när solen ligger på här, när det är solnedgång och så vidare mot kvällen. Så lyser solen rätt in i mitt nylle. När jag streamar, vilket är jävligt jobbigt. Så då satte vi upp så här tillfälliga från Jula. Som var riktigt jävla dålig, som man ju bara ramlar ner. Så det måste jag fixa. Vi har den otroligt fina Fors-tavlan jag beställde av Adrian. Just nu står den bara så här och jag bara säger det, vi har inte mycket tavlor på kontoret just nu och det kommer, det är på G. Jag har lagt en beställning hos Adrian. Men den här ska upp någonstans så just nu lutar den bara här på golvet. Nockokylen. Ser ni hur snyggt jag har radat upp det här? Alltså det är så vackert. Så vi lite beruba där då. Jag ska nog knäppa en rackare. Vad tycker ni om nya smaken? Skriv. Jag gillar den så fan. Många tycker att den här är lik skumnisse. Om jag ska vara ärlig, en blandning av Miami och skumnisse igen. Eller hur du, Theo nickar. Det kan aldrig bli för mycket kylar. Skriv vad ni tycker jag borde göra här mer. Som sagt, det är en stor öppen yta. Det finns yta till att göra mer grejer här inne. Som sagt, soffan ska nå bort. Det ska bli en mer avlång soffa här. Ja, det är väl det. Många frågar också ifall podden kommer komma tillbaka. Podden kommer inte komma tillbaka. Men jag funderar på ett annat koncept. Och det är att typ släppa som
en podcast som är lite längre, så typ 2-2,5 timme. Men jag släpper ett avsnitt i månaden på min YouTube-kanal här och på Spotify. Och då kan det faktiskt bli så att det blir, ja, någon typ av podd om det här liksom. Om ni vill ha det får ni gärna skriva. Jag är jävligt taggad på det. Men det är just det här att det ska vara varje vecka, varje måndag, 06.00, samma tid. Förstår ni vad jag menar? Jävligt nöjd, jävligt stolt över det här. Vart man börjar, vart man är nu. Det är fan helt otroligt verkligen. Så det känns som en sån jävla upgrade. Och jag menar, ja, men jämför med Gamla stan, det var inget fel, alltså så här, det är inget fel på det stället så, men det var inte rätt lokal för mig. Inga parkeringsplatser, folk som bodde över oss, man, och det är Gamla stan, du vet, det är äldre byggnader, fan flera hundra år gammalt liksom. Man hör varje fotsteg folk tar, man hör när folk pratar på övervåningen. Så att man streamar sen kväll, så kunde de höra en och man hörde dem också. Och det var inte nice, det var liksom dåliga kvadratmeter, det var mörkt, trångt, det var inte nice. Här är luftigt, här är stort. Här är, man kan göra sina egna grejer här. Det är jävligt fett. Vad har vi? 4 parkeringsplatser utanför som tillhör oss, mig här. Så har vi liksom bilar vi kan köra in i garaget också. Det är jävligt skönt. Gamla stan, vad la du på parkeringsavgifter förra året? Typ 13 000. Ja, jag la 17 000. Ja. I parkeringsavgifter! Och då är inte det inräknat med alla p-botar. Helt sinnessjukt. Det slipper vi här. Jävligt skönt. Och nu är vi absolut inte i stan. Vi är en bit utanför stan. Skärgården. Vi är skärgården, vi är fucking skärgården. Jag trivs otroligt, otroligt bra här. Så det är så här det ser ut just nu. Det kommer bli bättre. Och ni får jättegärna skriva lite vad ni tycker jag borde göra. Inte göra, ändra saker och ting. Jag kan till och med säga här direkt att här vill vi få upp lite tavlor. Så ja, gott folk. Jag hoppas ni hängde med hyfsat i alla fall. Den här videon kanske var lite rörig i och med att tråden är inte röd, den är typ orange, den är någonstans där, grön-orange där emellan där, ni fattar. Men den här videon utspelas under ganska lång tid i och med att vi först skulle flytta grejer från Gamla stan till en kyrgård och mellanlanda där och sen vidare hit. Som sagt, ni får jättegärna kommentera hur vi borde ändra om kanske här, vad vi borde lägga till, kanske ta bort någonting. Jag läser alla kommentarer och stort tack för att ni kollar på det jag gör och är med på den här resan. Det är liksom, det är tack vare er. Jag kan vara här och göra det här, så enormt stort tack verkligen, det ska ni veta. Så, gott folk, glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Likea jättegärna videon så hörs vi och ses helt enkelt. Ha det bra, tjena tjena!